Nej, jag fuckade upp den! Fan också! Måste vi testa den här nya gubben? Kan inte du... Ja, den nya gubben ute också. Är han DPS eller... Nej, han är en tank. Han heter Sigma. Vi kan faktiskt gå och kolla på han lite så här. Jag tror inte... du skojar när du sa Sigma. Jag tror det var så här Sigma. Shit, liksom. Nej. Men han... De visar han på Sakon. Sakon? Sakon, these nuts! Fuck! Nej! Oh, oh my god, I got you man. Okej, okay, Sigma heter han i alla fall. Han är en tank. Han har några olika abilities här. Oj, vad händer här? Hero information. Han har en hypersfär. Han skickar två små bollar som när de krockar typ sen eller med någonting, då exploderar de. Och efter typ, vad ska jag gissa, ungefär 20 meter i spelet. Jag hann spela lite innan Shifty slog igång sitt spel. Sen hans ult är gravitic flux. Han lyfter upp fienderna, slammar ner dem i marken, och det är faktiskt jättebra. Wow. Den lilla matchen han spelar så är det helt OP, för du blir ju så exponerad. Alltså det är, och han, det kommer folk, han är en main tank, för hans högerklick faktiskt skickade iväg en shield på 1200 HP. Tror jag den här på. Som Symmetra? Nej, inte riktigt, utan han kan liksom välja vilket avstånd den ska vara på. Och dessutom kan han call it back, så han kan flytta den. Så lite Orisa blandat med Reinhardt ungefär. Ganska coolt. Sen har han någonting som heter Axerection. Ja, exakt bra uttal på den teman. Bra! Han håller upp lite debris från marken, skickar iväg den rakt i fejat på fienden och stannar dem. Coolt, han har kinetisk power. Liksom. Ja, och så kinetisk grabs, då tar han allt. Om man skjuter, alltså... saker på han, då håller han dem och använder det som en sköld. Va? Det är ganska coolt. I wanna play this. Så jag tänker att vi kan väl spela ett par minuter i arcade, och sen så försöker vi locka han i quick play, och vi båda är tanks, och så kör vi Q-roll, för det är också nytt nu i vad heter det, i detta, alltså uppdatering på PTR, att man får välja vad man vill spela, och då får man välja det först. Det är rätt coolt tycker jag. Här har vi en premiär för Sigma. Sigma baby. Som ni ser, hans bollar studsar lite på olika saker. Det är rätt ballt tycker jag. För att då kan man typ skarva. Alltså bollar. Trycker jag på min högerklick kommer ut en liten sköld. Och på E så drar jag upp lite debris och skit på marken. Och som jag kan skjuta iväg. Det är rätt coolt alltså. Och så vi shift här då. Nu skjuter ju ingen på mig. Men hans origin story är också räsigt bajs, fjäsigt bajs. Han kör ju, han är typ en psykpatient som hör så här. När 1500 hade vi 20 kilo. Men han gillar musik, eller han varit inlagd för att han hörde musik. Vad cool, vänsterklick. Visst är det det. De studsar. Kolla här, det kommer bli så mycket liksom sköldar alltså. Vi måste, om man bara satsar på att förstöra. Det är det. Kan man valla grejerna bättre då? Ja. Okej, de studsar inte så långt. Nej, de studsar, det är så här. Oj, jag råkade komma upp caps lock. Det vart för mycket. Men alltså min sköld är ju, nu måste vi heala dig! Fattar om du kör Lucio här, hur mycket heals du skulle kunna göra. Eller Moira typ. Men alltså, första intrycket är att det är ganska nice med en main tank. Att det, för fort man ändrar main tanken, då kommer man ändra spelet otroligt mycket. Men sen, nu när alla spelar, alltså den här gubben, så kommer, är det svårt att se hur mycket skada han gör. Men måste ju testa en test-ult, tänker jag. Eller hur? Man kan ju liksom så här få dem att smälla. När lite så här, ja men nu smällde jag. Åh, nu tror jag stannar. Ja, ja! 50% gjorde jag på honom. Och så kan man, har du testat att typ trycka igen för att ta tillbaka den själv då? Ja. Visst är det coolt? Hur långt kommer den? Ja, alltså det verkar komma rätt långt. Den kommer oändligt så länge man ser. Vad häftigt. Den där, kolla nu, jag kollar kör så långt som möjligt. Nej, jag tog. Ja, den har oändlig range. Har den nu? Ja, den. Så länge man ser dit man kör. Det är rätt ballt alltså. Sigma balls! Men alltså, det kommer ju bli bättre när det inte alla spelar samma, för det är för mycket sköldar nu alltså. Och det är folk i våran vård.
våran bakgård. Nej! Vart ägda Frog? Han står i vår span. Nu vill jag, nu späckar jag shift-shift-ear och han förstått sig in på. In med bollarna, jajamän! Ah, snyggt. Nu ska jag hitta den här jävla campern här bak i alltså. Kom nu, han har dödat mig en gång. Det är inte okej. Åh, oh, yeah boy! Det är lite svårt att se när han trycker på E, när han ska stanna, tycker jag. Det verkar vara... Med stenen? Ja, men stenen täcker lite wishen. Ja, men inte så mycket liksom. Jag glömmer bort att jag måste hålla i den. Alltså i själva skölden. För att få den att funka. Är den bakom dig? Nej. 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 Fan, så vad dålig jag är just nu alltså. Det är så svårt alltid med en ny gubbe, tänker jag. Åh, är det din ult eller? Ja. Slam! Åh, crap. Oh, shit, vad många ult på en gång här alltså. Orimligt många alltså. Tror du den här gubben kommer bli spelad mycket eller? Tror ni i chatten det också? Det blir spännande. Det är väldigt kort tid att säga det på alltså. Men, och jag sa aldrig bara 6-6. För jag tror jag kommer bli spelad mycket i början. Det är alltid folk som kommer bara maina direkt. Ja. Självklart. Dö! Jaha! Ja, det är min main nu. Det är din main, ja. Nu har jag slam dunk, alltså. I have dunk. Tror du de kommer säga så? Det tror jag. Oh, vilken snipe! Alltså, jag glömmer bort att vi inte har någon healer, så man är ju så van med att ha en healer. Ja, vi har ju lite armor där, så man blir healad om man så gömmer sig ett tag. Ja, shield, ja. Vad sa jag? Armor, sorry. Ah, okej. Nej, jag fuckade upp den! Fan också! Åh, nej. Fuckan! Nej! Det känns inte som att han har så mycket damage alltså. Nej. Nej, nu måste vi ta ett nytt försök på den där ultibulten alltså. Han gör, jag tror det är 100 skada per... Alltså om man träffar båda bollarna alltså. Är det 100 totalt? Det var det, eller så är det 75. Kan man. Jag tänker att ena är 50 och andra är 100. Så två stycken för att träffa. Det känns väl rimligt. Okej, okay, så bollen har en fixed range. Så även om den studsar så sprängs den till samma distans. Ja, men det gör den. Så att det går ju så här att vara lite sneaky och skjuta ovanför en sköld. Ja, men precis. Om man nu vill det. Så man får ju nog vara lite creative när man skjuter dem. Ja. Men jag tycker det här är en cool karaktär. Det är bara lite... Ja, han är ganska svår, tycker jag. Ja, men faktiskt. Och det gäller nog att det blir... Det är viktigt att liksom... komma ihåg och ta tillbaka den själv så den inte står i någon så här helt ovärt läge, typ. Ja, men precis. Nu behöver vi heals här, alltså. Det här går inte. Men nu, alltså det där, kan man kasta de där stenarna ganska långt, eller? Jag kollar nu. Ja, den flyger väldigt rätt långt, men det är en liten arch. Ja. Ja, men det är ju... jag vart fick en sån på mig. Uh-oh. Nej! Shit! Okej, nu måste ju... Oh-ho-ho! I must call back my shield. Oh, jäklar. Okej, nu kör vi varsin till ult, sen går vi och lockar det här på quick play. Jajamän. Jajamän. Super. Jajamän. Oj, jag vet inte ens vad det är. Han blir lätt att träffa om han är typ en tracer eller liknande. Han har ganska stort huvud, tänker jag. Spontant. Ja. Oh, jävlar vad de kör! Den är ultin skadig rätt mycket alltså. Ja. Jag tänkte på det också, att den... Den är liksom inte svindålig den här, ja. Nej. Man måste se rangen på den. Men man måste säga, det är väldigt mycket abilities att komma ihåg också. Ja, men faktiskt. Jag antar man mer kommer att fokusera på skölden, i alla fall i början. Men den är det viktigaste om man ska vara main tank. Hej! Jag fick en kill, han dog ju! Shit vad mycket skada jag gör. Nu ska vi se här. Oh my god. Alltså, jag gillar han som spelar Genji. Jag måste också testa.
Jag ska testa att spela Moira mot det här och se hur mycket heals jag kan få på en minut. En minut! Ja, nu kör jag en kille Bastion också, det är kul. Nu byter alla här. Vi vill ju vinna. Jag ser Tracer här. Undrar om han kan... Nå! Vad fasen! Just det, jag har ju bara 200 HP. Jag ninja-cappar. Nej! Fan! Hur visste han? Om man blir träffad av stenen, tror du man dör direkt av som en Tracer då? Nej, 100. Alltså, det känns helt orimligt. Ja, man blir stannad eller tänker jag så att du kan bara skjuta alla vänsterklicken lätt. Ja, i och för sig. Ja, faktiskt. Jag ska prova att bli stannad men. För det är ju väldigt OP i så fall. Ja. Nej. Bara vänsterklicken smälter en Tracer alltså. Ja, alltså jag såhär, jag varit liksom ägd av bara vanlig vänsterklick. Alltså han träffade typ 4 bollar och då är man ju död alltså. Helt. Och de hade rätt stor range, det var ju sjukt. Alltså mycket mer än vad jag trodde. Alltså, för när man spelar dem och ser dem, man bara, men det där är typ dåligt alltså. Och så använder man dem, så är det sjukt. Singisang. Han ser ju det helt sjuka ut alltså. Kolla nu snart jag där. Oh my god! Ja, nu kanske folk kommer i chatten, eller kommentarerna heter det, har redan ändrat sig alltså innan vi har hunnit testa den på... på vanligt mode. Ja, bara så ni vet här nu så har vi väntat 8 minuter och det kanske inte låter jättemycket, men om man har... vad heter det? Attention spanet, vad heter det på svenska? Om man har ADHD. Så är det fan aslänge. Alltså 8-9 minuter i tv-spelstid är typ 9 timmar, bara som ni vet. Så vi får liksom testa igen och så får Kirran köra support, tänker jag. För jag borde ju ha lite snabbare dator alltså. Jag tycker det. Och så hoppas vi, och funkar inte det här, då får ni vänta ett tag helt enkelt. Koncentrationsförmåga, heter det. Ja, exakt. Concentration ability. Ja. Hörrni, det tog vi superlänge att hitta en match, så vi kommer faktiskt dela upp den här videon. Och ni har chansen att titta på lite mer gameplay med mer Sigma i nästa. Dra en like och så syns vi snart.